Perfekt, det var skönt. Tack bra. Låter bra det. Jävla trängsel här inne i rondellen. Nej, trängsel. Jävla lastbilar, det värsta jag vet. Haha, så är det då. Gick av. Hej då! Hej, hej! Hallå, hallå! Raffe, vad fan ligger du över i sängen eller? Nej, golfbanan är nog. Han kör som ett jävla svin här inne i ambulans. Det är lugnt, jag kan stanna här. Men jag hörs här, ha det bra. Har vi skälla på dem? Ja, det är bra att göra. Ha det bra. Hej. Hej. Ja, samma mat. Du får komma och köra lite. Samma raffel. Vad hörs vi? Hej. Hej. Fan vad dröm.